Jag skulle då inte tacka nej till en tur upp i rymden. Tänk att få bli astronaut. Den så kallade bemannade rymdverksamheten lockar många. Men det som många inte tänker på, det är att bakom varje astronaut finns det flera hoppfulla tekniker och forskare. Här på STX så förbereds och testas många experiment. Och vi ska nu få träffa Hans Ranebo, som är en av de tekniker som jobbar här. Vad är din roll här på STX? Jag är projektledare för de olika experimenten som ska utföras på The Fluid Science Laboratory, på ett vätskefysikslaboratorium som finns på Columbus på rymdstationen. Och min roll är att jag ansvarar för de här kontrakten som vi lägger på olika rymdföretag i Europa och ber dem utföra jobbet. Så att jag ser till allting från kontraktspreparationerna till när vi får experimenten levererade till ESA. Det är min roll då. Så att jag är, kan man säga, den kontaktperson som företagen har på ESA. Är det inte svårt att jobba med ett laboratorium som är så himla långt bort? Nej, det kan jag inte säga. Vi har i Tyskland så finns det en modell utav FSL och rymdstationen. Så att vill vi testa någonting så kan vi åka dit. Vi har även en exakt kopia utav FSL i Italien, i Napoli, som vi kan åka och testa våra grejer också. Så att normalt så provar vi sakerna på marken innan vi skickar upp dem i rymden. Hur går det till från forskarens förslag på experimentet tyngdlöshet till att experimentet genomförs och forskaren får mätdata att analysera och jobba vidare med? ESA går ut med en förfrågan till forskare i Europa och även andra delar av världen och ber dem komma in med förslag. Och sen så granskas det utav olika paneler på ESA och betygsätts enligt olika kriterier. Och sen väljs de experiment som har fått bäst högst betyg och de utvecklas sen. Man lägger kontrakt på ett företag då som utvecklar de här experimenten. Det är en ganska lång process. Det kan ta upp till 5-10 år att göra det här. Det beror mycket på också vad det finns för budget och sånt. Och vad för typ av experiment. En del experiment kan gå fort. Jag har gjort experiment som kom upp på 6 månader, men ibland kan de ta 10 år. Är det lätt att jobba med astronauter och forskare? Ja, det tycker jag. Astronauter är ofta lyhörda och de är ofta intresserade av de experiment vi vill utföra. Och det underlättar när om de ska lära sig då vad det är vi ska göra för någonting. Forskare är också oftast lätta att arbeta med, men de kan ha väldigt konstiga krav ibland som kan vara svåra att uppfylla. Så att man får försöka jämka lite och komma fram till någon lösning som passar alla. Vad finns det för fördelar och nackdelar med att det är astronauter som utför experimenten ute i rymden? I mitt fall så försöker vi nästan alltid att göra experimenten autonoma så att de sker automatiskt. Och det är för att det är väldigt svårt att få astronauterna att, det är svårt att få tid för att astronauterna ska utföra experimenten. Men i vissa fall då så kan man inte undvika att ha astronauter. Det är typiskt då i fysiologiska experiment eller medicinska experiment. Och vad är det som avgör om ett experiment görs ombord på till exempel en sondraket från Esrange i Sverige eller ombord på ISS? Det har oftast med tiden av tyngdlöshet som man behöver ha. På en sondraket kan du få kanske upp till en kvarts tyngdlöshet. Och kan man utföra experiment på den tiden så försöker man göra det på en sondraket. Det är oftast billigare att göra det där. Om vi ska göra det på en rymdstation, där kan du få flera års tyngdlöshet. Och vissa experiment, kanske biologiska experiment, där man ska växa ärtor eller någonting, då kan man behöva väldigt långa perioder. Då måste man göra det på rymdstationen. Och vi har förstått att du har någonting att göra med den här fantastiska bollen som du har bakom dig. Vad är det för någonting? Fotonsatelliten här. Ja, det här är faktiskt en riktig fotonsatellit som har flugit för några år sedan. Det är en rysk satellit och de är väldigt lika de som Gagarin flög med för första gången. Och i Ryssland återanvänder man ofta tekniker som man har gjort. Så man flög den här då på slutet av 50-talet kanske, eller början på 60-talet. Så fortsätter man använda samma teknik. Så att den här tror jag flög 1999. Och på de här experimenten då gör vi tyngdlöshetsexperiment. Och vi fyller dem då med olika sorts experiment. Jag tror att det var 35 stycken i det här. Så skjuter vi upp dem ifrån Ryssland. De får gå i omloppsbana i 2 veckor. Och sen kommer de ner i Kazakstan på en stor slätt. Och så hämtar vi hem experimenten och tar ut resultaten. Så att vad som är intressant här är att Sverige har hand om telemetrilänken, så vill säga datat som kommer ifrån satelliten ner till marken. Den tar vi emot nere på Esrange i Kiruna. Så Sverige har haft en ganska stor del av de här fotonsatelliterna. Är det bara experiment eller astronauter också i den här bollen? I den här bollen är det bara experiment. Men när en astronaut åker med en Soyuz-raket till rymdstationen så åker han i precis likadan boll.
Fast då är det inga experiment där inne. Då klämmer man in 3 personer här idag. De sitter där i 2 dagar. Det låter trångt. Tack så jättemycket för att du ställde upp. Tack.